Hejsan alla kära bloggläsare, hur mår ni? Jag ska testa den här DentaWorks Tooth Whitening System. Nej, skojar, jag pratar mycket bättre engelska än så. Ja, så ser det ut. Man ska ju då få vita tänder. Vilken har jag? Jag vet typ den vitaste. Nej, i alla fall, när jag har förberett två stycken såna här tandskenor och ska använda dem hade jag tänkt. Så man ska ta en sån här spruta. Och dra in lite. Ska vi säga så att ni ser också. Jag vill se ut som sperma. Sådär. Oj, lite kletigt. Fint, fint. Så, nu tänkte jag testa det här. Så ni får se alldeles strax hur det blir. Håll tummarna så att jag inte råkar svälja det här skiten. Puss, puss.